en trådrulle. Sätt fast på pinnen. Och sen bakom här så att den fastnar. Sen följer man pilarna på symaskinen. Rakt fram och ner. Följer man pilarna runt, upp. Och sen precis som vanligt ska man se till att man går ner, runt och fastnar här. Innan man fortsätter ner. När du kommer ner ska du lite snett bakom. Runt så den ligger där bakom. Sen ska du bakom här och ner. Så att tråden hamnar där. Sen ska du trä nålen i det här lilla ögat där. Och där får man pilla ibland. Neråt. Och så in och underpressa foten. När du ska ta undertråden så behöver du först en spolkapsel. Och sen behöver du ha undertråd. Och på de här symaskinerna så behöver du ha en undertråd som snurrar som en sexa. Så att lägger tråden så att det ser ut som en sexa. Tar tag i den, lägger den i spolkapseln. Och sen så är det så att den här tråden måste du dra så att den hamnar i hacket som finns där. Sen får man hålla fast i spolkapseln och trådrullen så man kan dra tråden under den metallbrickan där. Så. Sen för att stoppa in den i symaskinen vänder du på den. Lyfter på den lilla fliken och håller där så att trådrullen inte ramlar ut. Undertråden ska stoppas in bakom den här luckan. Du öppnar luckan, håller din spolkapsel. Ser till så att den här piggen är precis rakt upp. Rakt in i symaskinen. Tryck till så det säger knäpp. Tråden till det lilla stället där. Och dra till så tråden går av. Stäng luckan. För att fiska upp undertråden, håll i övertråden, snurra på hjulet på sidan mot dig. Fortsätt snurra tills nålen kommer upp igen. Och dra, lyft på tråden så kommer undertråden upp. Dra ut lite grann. Ta trådarna genom hacket, pressa foten och båda trådarna bakåt och under. Färdigt!